av med kläderna på en gång. Kom igen, av med kläderna. Ja. Kom igen. Kom igen. Kläderna i väskorna, kom igen. Snabbare. Snabbare. Kom igen. Okej, okej. Lugn, lugn. Men dra er ifrån! Ring polisen! Ring polisen då! Hallå! Hallå, vad är det polisen? Kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen! Jobba, han flyttar på sig! Jobba! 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 Jobba!